Att man känner att nu börjar dock på riktigt. Ja, Eller det, ja. många, till, många tycker ju att hösten är mer mysig på det ja. sättet att det har dragit igång. Men nu våren känns det ju... Alltså, du kan ju tala för dig själv, för, att för min säsong har ju dött nu i och med -säsong. <laughs> så säsong Jag vet inte riktigt hur jag ska tolka det, men såklart, så här, alla ligor går in i någon typ av slutspurt. Och kollar man liksom på min primära liga, vilket är Premier League, ja. där händer det ju grejer. Ja. Och Det är fortfarande kul, och även fast man är Chelsea-supporter är det fortfarande kul. Men... Det är, det, är, det är liksom när klubbarna väl nu ska liksom knyta ihop säcken och ta sina topp fyra placeringar sitter ja. man själv på en stabil niondeplats i ligan och mår Ja men vi måste ju ta Chelsea-fans som det Hur fan har senaste året varit? Det är kaos. Det är det, helt sinnsjukt vad som har hänt på ett Men år Det är sen. bra, det reflekterar mitt liv. Det har varit lite kaos. <laughs> men, nej, men det har verkligen varit... Ah, Fy fan vilken konstig berg har varit. Alltså om man utgår ifrån då ryska invasionen om man startat där. Nu nästan exakt ett år sedan. Ja, och det var ju där allting startade med yeah. Roman och så här. Alltså, bara hålla det kort, för man vet ju vad som har hänt. Men jag har all förståelse för att det blev som det blev med Roman, i och med situationen. Ja. Liksom. Men att man skulle se den utvecklingen från att Todd Bowley skulle ta över och köpa upp halva Europas talanger, det, det var inte en vision jag hade tänkt mig och jag inte ville ha heller. Vilket är så här, det är ju tydligt inom supportergrupperna i Chelsea att det är ju verkligen ett led som ställer till att det här är det bästa som har hänt. Ja. Och det här är det värsta tänkbara som kan ha hända. Jag sitter ju någonstans där mitt emellan. för jag hade tänkt mig en vision med talanger som kommer från vår akademi. Mm. För vår akademi är en av Europas absolut det har bästa. Har alltid varit. Sen, alltid varit. sen Roman Abramovic. Ja men verkligen. Och folk säger bara, oh, man, det är Reece, James, Mason, man. Det är så mycket mer talanger ah, ja. som Chelsea har fostrat genom åren. Som man har behandlat på ett jävligt dumt sätt. Typ med Abraham och Tomori, alla de här man har sålt. Som man har sett har utvecklats till mm. världsspelare. Abraham, världsspelare, var mycket att ta i, Men det är en bra spelare. Han, förra liksom. året kan man ju kategorisera honom som den absolut. en absolut. Och, och det liksom finns, kolla på sala försäljningen De bruyne försäljningen man har gjort jävligt dumma affärer genom åren. Mm. Liksom, och jag tänkte en vision där att så, ja, men nu börjar man satsa hårt på akademin, vilket Tobole fortfarande vill göra. Mm. Men jag såg inte det här komma framför mig, att det ska komma elva liksom nya spelare som är superjagade talanger liksom, från mm. hela Europa. Jag såg istället liksom, att man satsar lite inhemskt och köper in alltså, hörnspelare som verkligen behövs. Mm. Det var liksom det jag hade tänkt mig. Men nu blev det ju som det blev istället och det är väl också intressant. Men det förstärker ju inte heller min vision om Chelsea. Att, här, jag vill komma ifrån den här klubben som bara köper spelare på löpande band och yeah. gör idiotiska affärer. Nu fortsätter man ju i princip med det om det är så att de här nyförvärven inte skulle flyga. För då sätter man sig i en riktigt sjuk situation Ja, det. Nej, men alltså det. Sen finns ju alltid risken att det kan ju bli en annan amerikan i form av typ Mike Ashley. Ja, och då sorry. blir det någonting helt annat. Ja. Men det är fortfarande en rik man från USA som, han var ju amerikan också? Mike ja, han är eh, Och ja, helt enkelt tar åt alla pengar och alla intäkter åt sig själv då. Det var mm. väl det i princip det han gjorde. Ja. I hur många år nu han ägde Newcastle. Men så här, mm. ja vi kommer kanske till Todd Bowley lite senare. Men alltså, man ser ju hur din frustration växer på Twitter. Ja. Den är sjukt rolig att följa. Det förstår jag. Det är kul. <laughs> Och sen det senaste är ju bara Todd Bowley med sina jävla foton på gula väggen i Dortmund. Den är, jag vet inte, hur, hur, du tyckte inte det var så farligt? Eller? Nej, alltså så här... jag själv kan ju sitta så här... det tycker jag också är så här lite förlegat, att så här, om man är supporter för ett lag, du måste ju kunna liksom uppskatta grejer ändå mm. hos andra lag. Det är ju jag i alla fall, typ Dortmund tycker jag är sjukt fascinerande klubb liksom överhuvudtaget att följa med tanke på vad de fostrar för spelare, vad det är för arena, vad det är för fans. Mm. Det är en helt galen jävla arena och tifot att stå för är helt galet mm. också. Jag kan uppskatta en sån sak så att Bowley står och tar kort på det. det är så här, man får ju tänka också att han som jänkare liksom kommer till Europa och får vara med om vad fotboll faktiskt är på riktigt och inte liksom socker och fotboll ja. som det heter där borta. Det här är ju liksom så här, någonting helt nytt för honom. Jag kan ju förstå när man ser en sån här inramning, att det är någonting annat. Liksom. Så det, det tycker jag bara var så här, det var väl bara en liten rolig grej. Sen så, jag hade det som jag främst, om man tar matchen till exempel igår, som jag hade så jävla svårt för, det är hur oneutrala Simors liksom studion är av liksom hur Chelsea är som klubb och hur Todd Boehly är som ägare. Jag som ändå sitter och följer det här laget dag in och dag ut, känner ändå så här... Ja, men det är klart så här, i, i folks ögon utifrån så kanske man ser att den här klubben framstår som lite idiotiska som bara köper spelare här och köper spelare där och det ja. kommer in en rik ägare och bara stormar och gör si och så. Men det som var liksom dealen när Todd Bowley tog över klubben var att han skulle satsa x antal miljarder i akademin, han skulle satsa x antal miljarder på laget och truppen. Skillnaden är att han har gjort det på ett fönster. Mm. Och han har velat maximera liksom tiden så mycket som möjligt genom att ge dem långa kontrakt så att han kommer runt FFP istället. Ja. Så för mig är det så här, han har ju snarare varit smart och har gjort den här generationsväxlingen som ändå skulle komma. Har han gjort istället på ett fönster. För mig är det bara så här, ja du maximerar, han har ju pengarna för det, han väljer att göra det nu. Alltså Chelsea låg i ett prekärt läge oavsett så investeringar behövde ändå göras på något sätt. Ja. Och nu kanske är det är så här, ja det kan väl bli att det är bite his ass till sist för att man kanske inte kommer bättre än sjunde placering Men jag tycker han har gjort det smart ändå. Men vad fan ska vi ta, om vi ändå ska gå igenom djungeln av alla jävla... Först de som kom in då. Ja. Uh, första är ju Enzo. Mm. Alltså... Han har jag varit emot. Har du varit emot honom? Gud, fortfarande. Jag, jag tycker att det är inte den spelare jag hade velat se i första hand som man lägger 1,4 miljarder på. Nej, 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 nej alltså, det, summa, uh, men summan kan väl ändå inte göra så mycket åt. Nej, absolut. Och det är så här, det är en fantastisk fotbollsspelare. Det kunde man ju se i VM. Ja. Men jag tycker så här, han är 22 år gammal. Han kommer från River Plate och han gjorde en säsong totalt för River Plate. Ja. Om man bortser då från utlåningar och lite inhopps i vissa säsonger. Sen har han gjort en säsong i Benfica mm. och sen har han gjort ett världsmästerskap. Mm. Det är hans karriär och han är 22 år gammal. Ja. Ta Jude Bellingham till exempel som är 19 år gammal. Har mm. spelat ordinarie sedan han var typ 16-17 år. Har inte vunnit men han har stor erfarenhet från landslaget. Väldigt mycket Champions League erfarenhet från Dortmund. Mm. Där tycker jag man kunde ha gjort en smartare investering i Bellingham istället, han hade varit lika dyr att köpa loss. Mm. Jag, jag hörde från någon Benfica-fan som jag såg i samband mm. med att ja, Chelsea fortsätter tappa poängen. Ja, vi, vi önskar honom lycka till i Chelsea, så där, men vi kommer gå minst lika bra om inte bättre. Alltså, det är så här, ja. kolla, de vann ju sin Champions League-match samtidigt som... Den, alltså, Benfica torskar ju inte på det här. Liksom. Nej, det är, och det är ju en talangbank. Spelmässigt, i sig. så såklart ja. de vinner på det ekonomiskt. Man kan sitta, Enzo är en jättefin spelare och så här, han kan ju säkert bli en av världens bästa mittfältare så, men jag tycker att det finns andra profiler som passar bättre i Chelsea. Jag tycker inte att man ska gå efter den mest talangfulla spelaren man kan hitta. Jag tycker Rice hade passat in jättebra i Chelsea. Mm. Bellingham är en annan spelare. Enzo tycker jag, han var den som fanns som bäst lämpad på marknaden just nu i januari. Ja. Då gick man all in för honom istället. För att alltså mittfältare behövde Chelsea oavsett. Ja. Då gick man för honom. Eh, sen hoppas jag att han motbevisar mig. Jag tycker att han har varit bra sen han kom till Chelsea. Men jag är fortfarande kritisk till dels den höga summan. Visst, man kan inte göra någonting åt det. Men 1,4 miljarder skrämmer mig rätt mycket. För att det, du kommer med stor press. Alltså, spelmässigt, jag, jag gillar ju att få dra... Alltså, jämförelse med spelare. Inte för att de, jag påstår att de är lika bra, men jag, alltså, jag ser så mycket eh, Paredes, Paredes ja. PSG, tidigare PSG, lite alltså mm. Väldigt lik spelmässigt, sen kan så bli betydligt bättre än Paredes, mm. men alltså, de förflyttar boll och är ganska så här Intensiva i sina närkampsspel. Och, ja, eh... alltså, det, det är väl främst det också att han är, liksom, han är ju ganska robust byggd. Ja. Det är det. Alltså, han är som en liten köttbulle när han springer runt. Det är lite som Hazard va? Alltså mm. det, är, så här, han är, det är någonting mm. bastant över honom. Samtidigt som att så här, han, han är ju en ganska åldrande mittfältare. Han har ett bra passningsspel. Han visar att han har bra skott och han är, vinner ju rätt mycket bollar. Mm. Hyfsat stark ändå i Så alltså, det, det jag gillar med honom är att han är ganska komplett. Han är ju inte en Jorginho som bara kunde passa bollen och inte springa. Liksom. Exakt. Utan det är en, Väldigt bra mittfältare så, men återigen, jag är tveksam för jag tycker att det finns bättre mittfältare Det är ju som honom. Martinez också i United. Mm. Alltså, det är ju någonting med de här argentinarna, likadant byggda allihopa. Liksom. Ja, men exakt. Jag hoppas att han blomstrar, men jag, jag är lite, det här är en spelare jag är lite tveksam till. Jag vet att många Chelsea-spelare, eller Chelsea-fans är sålda på honom, men jag vet inte, jag är lite tveksam fortfarande. Mm. Vad har vi mer då? Vi har... Ja, du alltså, får hjälpa mig med uttalet. här. Vad Bra. Det är, det är... Han ser käll... bra ut alltså? Ja, nej, men det där är ett av de smartaste köpen de har gjort. I alla fall det här fönstret. Och jag skulle säga att tillsammans med han och, och Felix så är det de två smartaste värmningarna de har gjort. För att... Badiachil var redan innan för mig en väldigt så här, talangfull mittback som jag, under, låter jag som en tränare, men jag har liksom ändå fått ny som vem han är. Mm. Eh, han har ju redan gjort fransk landslagsdebut, han har varit ordinarie i Monaco i flera år, som när han kom Thierry mm. Henry som tränare när han kom fram. Eh, vänsterfotad, någonting Chelsea behövde i sin backline för de har bara högerfotade mittbackar. Ja. Och han får spela med Thiago Silva och har varit riktigt bra. Mm. Jag, jag gillar honom starkt och jag tror att, eh, tror, jag vet att han kommer peta Koulibaly och fan kommer vara svårt att peta honom. Ja. Så att, eh, gillar honom jättemycket. Sen eh, samma veva, Joe Felix. Ja, det, det sa jag också i Siljepodden tidigare idag att Chelsea ska gå in på den här spelaren. Alltså, jag kände... Men det finns väl ingen klausul att köpa honom? Nej, det gör det inte han förlängde ytterligare ett år. Eh, så han kommer ju vara ännu dyrare, men alltså... Vad jag såg av honom i Fulham innan han tog på sig det där, det där dumma jävla röda kortet, ja. det är ju att det, det är en x-faktor Chelsea behöver. Det, det finns ingen i truppen som kan arbeta så bra, felvänd, rättvänd och i djupled. Det enda som saknas är mål. Alltså ja. han är lite trubbig mm. framför mål, men han är klasser bättre än vad Mount är just nu och jag älskar Mount. Ja, men ja. alltså det, det är en spelare som jag tror, får man till honom och komma in i laget och lära sig språket och få bra medspel och bevisar, kommer han flyga. Jag tycker mm. att han är riktigt, riktigt bra. Och han var riktigt bra igår. Jag tänkte att Unkoko är väl klar? Han är, ah, han är ah, roman, de inte, roman och klar. Men Han ska ju komma till sommaren. Är inte det han som bara ska ta den platsen? när Nej, det, Felix kommer tillbaka? Alltså, det intressanta folk tror Nkoko. har ju spelat mittfältare i Leipzig för det mesta ah, och han är ju grunden en central mittfältare. Men de två senaste säsongerna har han ju varit anfallare. Så att, du tror att han blir nia? Men är inte det samma, blir inte det samma som Kai Havertz då? Jo, att det blir det en kan falsk bli. nia som inte lyckas? Liksom? Jo, men Kai Havertz kom fram som tia i Leverkusen. Sen när han väl kom till Chelsea var det Tuchel som skulle om honom till en anfallare. Ja. Och i Leverkusens så han drygt, jag tror det var 10-15 mål någon säsong sådär. NKK har gjort... Jag tror han gjorde 26 mål för Leipzig. Eller något ja, han har ju varit poängkung. Ja, men exakt. Men jag är alltid rädd för folk som kommer från tyska ligan. För Leipzig. det bara att kalla på Werner. Ja, nej, men verkligen. Det var ingen så här parallell så, för de är två helt olika spelare. Men Werner var ju verkligen en spelare som... Älskade öppna ytor. Mm. Sen kom han till Premier League och märkte, okej, okay, lag står lågt mot Chelsea, mm. vad gör jag nu? Och han var fucked, mm. han kunde inte göra så han mycket. Han kunde inte peta in bollar. Nej, så, precis. Men NKK har mer förhoppningar på, för det är en mer teknisk spelare. Som jag tror är mycket bättre med boll. Skulle mm. det vara så att han känner sig låst, så är han lite bättre på öppna ytor. Och där tror jag Werner hade det jävligt svårt. Så att, ja, det är ju såklart. Men sen är det också så här, vilka världsanfaller finns det? Det är Osi som är liksom mm. väldigt är, intressant. Ja. Håland har ju gått till city, eh, Ta Darwin Nunez har inte flugit till Liverpool. Nej. Och hur många liksom, världsanfallare finns det i andra lag? Jag kommer inte på några som är så här rimliga för Chelsea att köpa. Nej, men det är ju så, ifall man skulle göra en lösning som United har gjort med Veghorst. Mm. Och jag tycker inte, alltså Veghorst har inte imponerat på något sätt av det jag sett. Så jag säger inte att det hade blivit bättre, men det är ju den enda lösningen då man inte kan ja. hitta en, stor, en, en bra anfallare. Liksom. Och det är ju det är om man har riktig tur med att rekrytera någon talang, typ Fofana som Chelsea gjort i Molde. Nu säger inte jag att han kommer flyga, men Nej. då får du liksom kolla i de facken efter någon mm. supertalang. Ja, det är väl det kanske... nästa, nästa namnet här. Ja, han. precis. Han, han är ju mer okänd. Alltså för mig, det, jag, jag såg honom när han mötte Djurgården. I... Ja, jag, då, jag har sett honom några... Och då fick han ju rött. <laughs> Så att det är liksom, that's it. Nej, men, och där kunde man ju se liksom tendenser, han var ju ganska överlägsen. Spelade han inte mot Elfsborg också i något kvar Jo, det tror jag att han gjorde. Och han var, ganska, han var ganska överlägsen i de matcherna, men där också, du, du är liksom 20 bast och kommer från norska ligan. Ah, yeah. det, det är ett helt annat steg att till Premier League. Och han, tanken var, förstod jag det som, liksom att han skulle låna lånas ut också i januarifönstret, men att det inte blev någonting. Och nu, Står utanför CL-truppen, får knappt spela i Premier League. Mm. Jag vet inte vad som händer med honom. Nej, alltså de behöver ju speltid. Det är ju ja. det är ingen rocket science direkt. Så jag tror att, jag tror att vi kommer få se några in på honom men att han troligen lämnar för lån i sommar. Varför, varför kan man inte, om vi ändå inte har en nya i Chelsea, varför kan man inte försöka få in en abameyang i matchform? Nej, det, det, det är väl det enda jag ställer mig riktigt kritiskt till mot Potter. Jag, jag förstår liksom att man inte vill använda Aubameyang som en ordinarie anfallare, men att inte ens ha honom i truppen är för mig väldigt märkligt med tanke på att Kai Havertz gör ju inga mål heller och det finns ingen bakom honom som är anfallare. Nej, men det, det är det här, liksom. I Arsenal så hade han ju den här, alltså det, det var ju problem utanför plan, men han gjorde inga mål heller i Arsenal och så till slut blev det att han behövde gå och då gick han till Barcelona och blev mål direkt. Exakt. För att han är ju en målskytt, i... Alltså, han har ju det där i ryggmärgen. Liksom. Ja, samma sak hade det ju antagligen skett om man får bara speltiden, men nu det man har sett han har ju fått inhopp och sen har han blivit utbytt i samma match. Jag kommer inte ihåg vilken match det, ja, nej, jag ihåg, men men, det var. Ja, inte Men liksom, han, de, Potter hjälper ju inte sig själv med att inte spela sin enda ny nej. truppen liksom. Och förklaringen till det är ju liksom också det han nämnde på en presskonferens. Liksom så här. Han har inte gjort någonting fel, han har jättebra attityd och allting. Mm. Men det är ju fortfarande för mig helt oförståeligt då att den enda anfallaren, renodlade anfallaren förutom då Fofana, inte ens i uttagen är det i en att han Är han är inte är ägd då då av Chelsea? Är det det? Vad menar jag? Jo, han är, jag då, så. är han Ja, Han, köpt. okay. han köpte ju av Toschel under eh, innan han blev kickad. Så köpte de ah, honom. Okay. den sista lilla nödlösningen där innan han drog i somras. Eh, Just så. det, fan. så var det. Ja. Så han, han är ju köpt. Och jag, men jag tror bara helt enkelt att Potter inte vill använda honom för att det inte en spelare som passar honom. Men det är också så här: Kai Havertz har ju uppenbarligen inte bevisat sig i någonting. Nej. Då förstår jag inte varför man inte ger honom chansen. Mm. Då har vi två kvar då. Oh, Mal och Gusto. Ja, du. <kling> Ja, alltså vad ska man säga om honom? Han är, en... är, ja, är kvar i Lyon till säsongen. Eh, kommer komma in och troligen ta över efter Aspelikueta som jag gissar på lämnar i sommar. Ja. Han har ju varit i Chelsea väldigt länge och tror jag är en bra värvning. Han var inte heller speciellt dyr. Eller han är dyr i Chelseas pengar då, 300 millar eller något sånt där kostar ja. han. Och sägs vara en av Frankrikes mest framstående högerbackstalanger. Eh... Kommer vi aldrig peta Reese James dock. Men en fullgod backup och skulle det vara så att man vill ha kvar Aspelekueta så är det bara ut honom en säsong till. Fast med det sagt så han kan han ju fortfarande få mer speltid och fler matcher än Reece James eftersom att han alltid är skadad. Ja men så är det ju verkligen och Malogusto förstår ju som att han kan spela mittback, han kan spela in mittfältare så mm. han är väldigt flexibel och med James skadehistorik så det känns rimligt att ha honom som backup än Aspelekueta som börjar bli tåren Ja okej okay. och sen så har vi den här då? Den är, ju, den, är, den är härlig. Den påminner lite om när William gick över till Chelsea. när man snodde dem från Tottenham. Mm. Ja, men det, Vad ska man säga om Mudrik? Han har väl varit absolut sämst. Mm. Han det, har väl också haft lite hälsoproblem? Han var ju sjuk den matchen. Han blev utbytt efter 45 mot Fulham, tror jag. Jag ser ju att det finns någonting i honom. Mm. Det är ju en snabbhet som är sinnessjuk mm. alltså på vissa sträckor. Men, han har ju inte akklimatiserat sig alls och man kan säga att han inte alls samspelat med spelarna och jag förstår det som ganska svårt med engelskan och sådär. Ja. Men jag tror, låter man honom växa in och hitta rätt ytor så tror jag att han absolut kan flyga. Men han är väl den som har haft svårast att komma in. Jag tycker Madueke är också ett nyförvärv. Ja just det, det, han, det var inte Madueke som var sista. Nej, men Madueke är ju på något sätt britt är han ju i grunden och har ju kommit till Chelsea och mycket lättare att komma in i det ja. ser man ju direkt. Mm. Här krävs det tror jag, lite tid, men jag tror inte man ska utesluta honom än. Men det finns något där. Vad gör du med att han är Arsenal...? Ja, det är bara kul, tycker jag. Fan. jag tycker bara... Eller Arsenal-fan vet fan man. han är, men han, han har ju sina polar i Sinchenko. Och, ja. Oh, Se ju upp okay. till Arteta gör han ju också. Jag vill ju till Arsenal, det är ju ja. ingen hemlighet. Eh, vad gör det med det? Alltså, jag tror ju i grund och botten har att Shackton såg att Chelsea var en rimligare klubb att lösa det ekonomiskt med. Ja, ja. Arsenal drog ut på tiden, Chelsea kom in däremellan, snodde honom, mm. de såg att det var en bättre lösning för dem. Jag tror inte han ville dra till Chelsea, men han är mm. här och jag tror att han är professionell nog att kunna bete sig. Mm. Ja, men exakt. Och sen har vi ju spelare som har gått från Chelsea till Arsenal tidigare. Ja, nej men det är ju det, alltså tyvärr är det ju så lite att rivaliteten mellan klubbarna dör ju ut med de här övergångarna nu ja. för tiden. Kolla Jorginho, ja. det är ingen som har brytt sig om att han har gått till Arsenal nej. på det sättet. Så för, alltså ur det, ur, det, ur det kännetecknet så är det liksom ingen fara så, men det är ju såklart, alltså det, man vill ju inte gå in på pengarna men när man väl kommer in på vad de kostar det kommer ju en press per automatik. Ja. Han kostar en miljard. Mm. För mig är det så här, fortfarande så jävla mycket pengar så att när jag tänker en miljard då tänker jag att ja, men då får du visa att du är värd en ja. miljard. Men snart kommer vi, alltså det börjar närma sig nu men snart kommer vi till det stadiet ja, att de här ja. spelarna är så inte är så här, ja, vi, alla vi är så mycket värda nu numera. Ja. Men sen jag tycker också att jag har ju jag gillar ju de här flärdiga yttrarna som alltid mm. är spännande, så att jag, jag vill ändå alltid ge dem så mycket tid som möjligt. Så Nikola PP, jag gav honom ja. tre år för jag tyckte bara det var kul med hans tunnlar. Och vad hände då? Ingenting? Nej, nej, men det, han, de måste ju få det till poäng ja, numera. Exakt. De kan ju inte bara slå tunnlar längre, liksom. nej. det måste ju bli poäng. Och det är väl det... väl är vi får se om det blir ja. någonting av. Men alltså, jag kommer ju ge honom två år minst. Innan. Ja, jag älskar att se sådana här typer av spelare spela fotboll. Han är ju rolig att kolla på. Ja. Alltså, han, är, han, han bidrar ju med någonting som, som inte riktigt finns, i alla fall i Chelsea, på det sättet med teknik och snabbhet. Som, alltså, snabbheten är ju som sagt bland det sjukare jag sett ja. på vissa sträckor. Mm. Typ, det, var någon, det var någon duell igår mot Dortmund, jag kommer ihåg, de la en alldeles för lång boll och man bara ser dem trampa igång hur snabbt det går. Ja. Så jag tror, får han liksom kontroll bara på vem han har bakom sig, Chillo eller kokoreia och få igång samspel och hitta liksom rätt löpningar då, då tror jag att det är någonting bra där. Liksom. Men risken är ju också att han kan ju bli en policy till sist också. Ja, Så man vet ju aldrig. Holmgren jämförde ju honom med hade Niklas Holmgren här, då sa mm. att det var ju som att se den unga Cristiano Ronaldo. Tyckte han det? Ja, så är och Snabbhetsmässigt mot en. inte bara med boll då, men såklart när han går bakom ja. James Milner, liksom, så här, ja. lycka till. Liksom. Ja, men det, var ju, det var ju det folk blev så här, åh jävlar, ja. vad är det här för snabbhet han ja. har? Sen är det, så här, det är ju lätt att framstå så mot Milner. Ja. <laughs> men igår hade han till exempel, fan, vad fan han som spelade i Dortmund till fan? höger? Ja precis, och visst det är inte heller världens snabbaste spelare. Men... Han har ju fysiken på sin precis, sida. Precis, lite så. Och bara se honom alltså, accelerera och på något sätt. Det, det är så äckligt med de här spelarna för de är så jävla liksom, glidiga. De går inte mm. att ta Nej. när de väl får upp farten och det är det som är läskigt att se. Ja. Och, men kul också. Och man vet ju också, han kommer ju dra på sig så mycket straffar. Ja, ja, gud, ja. alltså, en pet på deras mm. stödjebenet i den farten, som han flyger liksom. Ja jag vet, och han kan ju filma, det har jag ju <laughs> sett också. Han vet hur man får frisparkar. Ja. Nej, men du, och sen hade du, du nämnde också, ja. vad heter det, Madueke va? Madueke, Nonny Madueke. Äh, Lite ja. kul också att han är med en produkt det gör det ännu <laughs> bättre. Ännu roligare. Tina, <laughs> fina fina skördskopplingar. Samlar in dem alltså, ja, från olika klubbar. Så är det men sen, Och sen så hade vi Jorginho också som ja. drar. Men alltså det... Ja, han, är ju, han är ju på många sätt klar på den högsta nivån. Liksom. Ja. Och liksom, han kommer ju vara en av de där Chelsea-spelarna som försvinner i Arsenal på samma sätt som ja. David Luiz gjorde. Ja. Alltså, det var en sån jävla win-win situation. Ja. Arsenal behövde bredd. Jorginho hade ett halvår kvar på kontraktet, vi fick lite cash för det, tack och hej. Mm. Alltså, och, alltså, så här, som ledare har han varit jättebra av Chelsea men jag har aldrig uppskattat han som fotbollsspelare. Nej, han verkar ju vara som en personlighet man vill ha i omklädningsrummet. Ja, nej men precis. Och vissa matcher har han varit jättebra, men det är också så här, han kan passa, men jag har bättre fysiken än den där snubben. <laughs> alltså han rår inte på en enda människa och han är så jävla långsam. Han var ju världens tredje bästa spelare. Det, det är ju den största bluffen. Vilken år mm. var det nu då? 20, det kanske står där, 2021 står det. Uefa ja. uh, Mens Player of the Year. Tack gode gud att han inte vann den i alla fall. Fast, vann han inte någon? Individuell ja, Säkert, men det är otroligt oklart Jo, parker. han fick Uefa Men's Player of the Year, vann han 2021. Starkt. <laughs> det var ju Ballon d'Or-snack på Georginio oh. det, det året, alltså. det var ju skitkul. Nej, då hade jag lagt ner fotbollen om De han hade va. vunnit Ballon d'Or. Alla Ronaldo och Messi-fanboys bara ”Va, nej?”. <laughs> <laughs> nej, helt, helt otroligt att han var med i den kategorin. Och sen, vad fan hände med C.H.? Ja, vad fan är det som har hänt med honom? Alltså, Varför jag blev det inte PSG först och främst? Liksom? Ja men det är ju för att eh, Todd Bowley inte har koll på papperna. Det... Var det <går> <t> <går> Ja det var ju Todd Bowley. Okay. De har ju inte gått ut med någonting officiellt men storyn jag tror är att de var ju i, i Portugal ah. och skulle göra klart med en så. Ah. Samtidigt som Sears var såhär, äh, men han vill röra på sig, Chelsea ville bli av med honom. Ah. Eh, och vad jag fattade det som så allting var klart, lånet var klart och det var tjafs lite i början om det skulle vara köpklausul eller inte och sen löste de det. Sen så skickade ju Chelsea papperna som de fick av PSG till det officiella organet då för att registrera dem. honom. på de säger nej det här är fel papper, gör om det. Och då var det liksom så en timme kvar, och de bara okej vi gör om det. Så går det typ en halvtimme, gör om papperna, lämnar in dem igen, nej gör om det, det här är också fel. Och sen så är det liksom två-tre minuter kvar och sen så går det ju fattigare som en minut över tid. Och de får inte liksom, tid till att göra det igen. Så att det sket ju så. och han satt ju i Paris fattigare så, på ja. flygplatsen och väntade. Så att det, äh, det var, vad jag fattar som var det hela, liksom, kanske inte bara Todd Bode med styrelsens fel på något ja. sätt, för de hade lagt så sjukt mycket tid på en, så. Men det är ju David de Gea och faxen till Real ja, Madrid. Ja, I mean, alltså, exakt. Liksom. I mean, och jag tror att det är lite så här jag tror inte Potter gråter över att se sig kvar för att det, det är få Spelare. Det är någon i Madueki som är vänsterfotad, högerytter och sen är det Sears. Så att ja. det finns inte så mycket bredd där och sen är ju Sterling skadad, Pulisic skadad. Så det är ändå rätt tacksamt men jag tror att alltså, det är ganska säkert att Sears lämnar i sommar. Ja. Det... Men varför vill, om det är så tungt där varför vill man bli av med honom? Det är en bra fråga. Är det ja, att... FFP man försöker komma ja, med? ja, men såklart man måste ju balansera böckerna på något sätt. Men sen tror jag också att, helt enkelt att just nu har inte Potter så mycket att leka med på kanterna. Och han har ju också, när Potter kom till Chelsea, har ju gått ifrån Torshälls trebackslinje till en ren fyrbackslinje med yttrar. Ja, ja. Medan Torskjöld känner mer liksom inverterade yttrar, lite mer offensiva spelare. Mm. Eh, och nu har ju, skönt nog för CS har ju fått chansen som en riktig ytter, ja. men inte presterat där heller. Eh, då är det liksom såhär, ja, då kanske det är dags att lämna. Eh, så jag, jag vet inte, det är, jag tror Torskjöld inte har så mycket bollar med just nu, så CS är ett av de valen. Men skulle Sterling komma tillbaka, då, då spelar man ju en ja. för. Ja, det var januari, men det är ju jättemånga som inte kommer ihåg, känns det som, att det var en sjuk sommar. Det är med. Ja, det var. Ska vi ta den också? Ja, jag har fan glömt vilka det som kom i sommar. Som äh, jag har ju fan transfermarkt här uppe. Det är eh. Här har vi då alla som har kommit in 2023. Eh, sen lite längre ner har vi ju då också, eh, 2022-2023 ska jag mm. säga. Eh, och då har vi också de som har gått ut lite längre ner här, men... Just det, ja. Eh, ja. Det... Ja, om vi börjar med längst upp då, Fofana. Också en panikvärvning utan dess like. Ja. Man ville, ha en snabb mittback. man ville ha en snabb mittback. Och han var skadad och... när man köpte honom va? Precis, och man märkte ju att Kondé inte gick till Chelsea. Det var ju det det handlade om från ja, just första det, början. Just det. Ja. det var ju också Tuchels första val Kondé, som valde Barcelona istället. Och då stod man med Fofana egentligen bara att kunna köpa. Men du ser ju också hur dyr han var, nästan en miljard. Och han skadade sig direkt när han kom till Chelsea. Ja. Har haft ett benbrott i läste tidigare, har en skadehistorik. Så att... Ganska... Det luktade lite panik över den värvningen. Sen är han väldigt ung och talangfull, men jag tycker att det skriker rätt mycket panik när man köpte honom. Så jag har svårt. Det ska bli intressant att se när han kommer tillbaka för mittbackspositionen kommer att bli väldigt speciell. För Det är det är Fofana, Koulibaly, Thiago Silva och Chaloba. Alla är ganska bra mittbackar. Ja, det är och väldigt det, bra alltså, det, det en bra jämförelse med mitt... många andra. Liksom. Ja, men precis. så jag, har svårt att jag tror att den som hänger mest löst, för någon kommer behöva lämna i och med böckerna måste balanseras, mm. så tror jag att det kommer att bli Coulibaly som gör det. För han har varit riktigt dålig. Men vad kan man sälja honom för? Liksom? Bra fråga. Man kan låna ut honom kanske. Det är, ja. det är liksom Chelseas, eh, vad säger man, deras starka gren att låna ut spelare och skjuta upp problemen <laughs> lite. Men eh, alltså han är ju den som har varit presterat minst, jag vet inte vem man skulle kunna skicka honom till men jag tror inte italienska klubbar hade nu. nej. nej. Han har ju bevisligen bevisat sig där i flera år. Det är dock ironiskt att han kommer till Chelsea medan Napoli vinner ligan. Ja, hur det är ju... ont gör det i honom just nu? Ja, det gör oss. jävligt ont. <laughs> var och var så jävla bra i Napoli ja. och nu går han till Chelsea som ligger på tionde plats. Ja. Den sämsta av dem alla måste ju vara Kukureya. Det är det. Det har jag varit ute och svingat om jävligt många gånger. Det är... alltså för mig var det huvudlöst från början för att jag såg inte varför man skulle köpa honom. Men han någon... var väl ändå en av Premier Leagues bästa? Ja, absolut, men jag förstår bara inte vitsen när man har haft Chilwell, som jag tycker är, Jaja, han är mycket bättre. minst lika bra och har liksom bevisat sig och vunnit Champions League och varit ganska ordinarie. Inte ordinarie, man har varit med i Englands landslagstruppe flera gånger. Är, det inte, är inte skadan där också då? Jo, absolut, men man har ju haft Lewis Hall också som är en akademiprodukt ja. i Chelsea som, som har klivit fram när KK har varit asdålig mm. och bevisat sig vara minst lika bra. Så man har ju haft uppbackning där och sen har man, man får inte heller glömma, man har Ia matsen som är till Burnley som är en av Championships bästa vänsterbackar just nu, statistiskt också. Alltså det är för mig, vissa affärer är så konstiga. City drog sig ur den här affären på grund av att han var för dyr ja. och så kommer Chelsea bara, vi köper honom istället. Men jag tycker så. så jävla, du nämnde Hal där. Ja. Han, jag tyckte också det var så jävla imponerande hur, mm. eh, hur han spelade. Om det var City i FA-cupen, jättebra. Och sen så, <laughs> ja. så slänger Potter in honom på ett mittfält på Anfield. Ja jag vet, alltså, han, han är ju, ju mittfältare i grunden. Men han blir ju totalt slaktare. Ja nej, men exakt, och det är ju så här, det är, jag vet inte, Lewis Hall är ju mittfältare i grunden. Så här, Han är ju inte vänsterback, men alltså, han har ju spelat vänsterback förra säsong i någon cupmatch och då blev man också jävligt imponerad över shit vad är det här för talang liksom. Och sen har man bara väntar på att han ska få mer speltid och då köper man Kokorei istället som, alltså, jag känner inte på mig att han var dålig, det är inte så, men jag tyckte att han kostade för mycket pengar och jag har bara svårt att se varför han skulle konkurrera ut Chilwell och sen har han varit urkass kassan han kom egentligen. Ja. Och förklaringen, vad jag har hört av Potter också, är att han ska ha familjeproblem med liksom han har barn och fru och det verkar som att de ska hålla på och skilja sig och allt det här. Ah, så att okay. det är så här, lite grejer i huvudet. Men det, jag, det, det är svårt att komma ifrån att han inte varit bra på planen liksom. Mm. Och jag bara ser inte vitsen med att ha honom. Ja, oh, sen är det ju... Ja, oh, kollibali har vi nämnt. Raim Sterling var ju liksom den där... Dess, <laughs> dess, dess stora anfallsnyförvärvet liksom som... mm. och han, han, är, han, är, han är riktigt svår för att... Jag gillar Raim Sterling jävligt mycket. Jag gillar hans spelstil och jag tycker att... Alla år under pepp har verkligen visat att han är en liksom, ganska komplett ytter som har börjat lära sig avsluta lite bättre. Men det är ju också det här med att balansera böckerna och det handlar också om att han är 27 år gammal och han är ganska skadad. Mm. Han har ju bemästrat Sättet att ta sig till lägen. Precis. alltså det har ju ju verkligen man, man ser ju, Han rör sig alltid på rätt ja. ställen till straffområdet hela tiden. Och det kommer ju från liksom. Ja. och Sen så brukar det bli kortslutning framför mål, ja. men med, med mer och mer under åren så har han ju lärt sig att avsluta. Mm. Så jag tror ju liksom, alltså jag har svårt att se också, ska man ha, om man tänker vänsterkanten, då är det Modric, Sterling och sen så är det Pulisic också. Ja. Någon av de tre måste ju ryka och jag hoppas ju att det är Pulisic för Stirling ändå kan konkurrera med Modric mm. Och på högerkanten då har man nog Madueke och kanske någon annan ytter eller om man tänker Mount på någon av kanterna. Kan man inte slänga ut Raim Sterling på en höger ytter då? Jo men det borde, alltså det är ju det jag tycker såhär alla yttrar i dagens fotboll borde ju kunna bemästra både höger och vänsterkant. Ja, alltså Sterlings bästa år Sitter för mig fortfarande när han spelade till höger. Alltså ja, ja. spås han ner på vänster. Och jag tror, så här, jag tror också Modric till exempel med tanke på hans snabbhet är nästan bättre och nyttja honom på en högerkant för då får han bollen rätt vän när han kommer istället. Mm. Ja, Ja, exakt. Så jag menar ju liksom, det är, det är klart att man kan göra det, så jag ser heller hellre att Pulisic lämnar. Men det ryktas tyvärr om att Sterling kan vara en av de som kommer få lämna mm. i sommar. Mm. Ja, det är, bara, det är roligt att se listan. Ja, Sakaria minns man ja. knappt, Brocha som är paj. Gallagher har ju kommit tillbaka, det är också Just som ett nyförvärv. Uh, Abameyang har vi nämnt. Sen Andrei Santos är ju jäkligt intressant. Det är inte så många som vet så mycket om honom, men han står där uppe vid Shokomweka. Oh, ja. han, uh, han deltog ju nu i uh, U20 i VM, tror jag att det var. Uh. Vann uh, turneringens spelare, gjorde fyra mål på fem matcher. Uh, man investerade väldigt lite pengar i honom från Vasco da Gama. Vasco da Gama gick ju upp den här säsongen till högsta ligan, de har ju i mm -hmm. Ja, andra divisionen i Brasilien och där var han ju ordinarie och nu är han ju väldigt ordinarie i, i, i Brasilianska högsta ligan så att där ryktas de att det är en väldigt stor talang men problemet är arbetstillstånd de har ju inte fått det från honom ja, så där vet man inte vad som händer. Poängspelare som central mittfältare då? Ja jag skulle beskriva honom som eh, jag tror folk har beskriva honom lite som Pogba i spelstilen väldigt såhär okay. komplett ganska lång hyfsat fysisk men framförallt väldigt målfarlig och följer med upp och ner så att det är all around mittfältare men sen är det också han är väldigt färsk så att det kan ju bli ett, en utlåning där. Men det är en, det är en fin talang. Och sen så är det Chukum och Eka som har fått chansen några gånger. Och man ser att han har talang men jag tror också att det är väldigt tidigt. Ja, jag, har inte, väldigt jag, jag har inte varit imponerad av honom. Jag har inte <laughs> sett någonting egentligen. Som... Nej det har, det har varit lite alltså det har varit några aktioner men det är liksom så här, man ser att han är väldigt ung. Jag tror Championship-lån hade mått bra. Ja. Typ. Men, eh, Santos, är, är han i London nu? Eh, ja, bra fråga. Han var, den här turneringen avslutades bara för någon vecka sedan så jag tror att han Frågan är om han, jo men jag tror att han borde vara i London nu ja. i alla fall. Eh, sen så, ja, han måste ju få arbetstillstånd och jag tror inte han får det. Det verkar ju, för det har dragit ut sjukt länge på tiden. Ja. ja men den här listan, jag vet inte, står det här någonstans i många det är? Nej. Men det är ju ja, 611 Ganska ja, mycket pengar i alla Så är det. Ja. får man inte glömma Batch i Nu har han för sig såld tror jag till och med. Men, Abdulrahman Baba äger man ju fortfarande, Han har man gjort i några år. Baba, yes. Mia, Miaska lämnade ju bara nu nyligen. <laughs> Ampadoo äger man ju. Be, så, det är så sjukt. Här har vi de som har taggat. Ja, Billy Gilmore, det gör lite ont i hjärtat faktiskt. Ja, jo det kan jag förstå. Ja, jag gillade honom. Emerson, mm. Logisk, Werner, Logisk. Det är ju det, alltså, så här, ser man till liksom, vilka som har lämnat, Lukaku, Logisk också. Jorginho, Logisk, Malang Sarva, så jävla usel. Kennedy, ja, så det är ju många ändå som man är så här glad att bli av med. Det är, Christensen sen gillade jag inte alls. Det är ju många free transfers här. Ja, det är, och det är spelare som har varit rimliga som ska lämna klubben. Det är ju ja. egentligen fler. hudson då är väldigt intressant, för där vet jag inte alls vad man kommer göra. Nej. Jag har ju svårt att se att han ska bli den spelaren en gång spåddes bli, men jag tänker fortfarande på att vad hade hänt om man gick där till Bayern München för alla de där år sedan när han ryktades ja, dit? Kanske hade det blivit en Bellingham av honom, jag vet inte. Ja, eller hade han, varit, hade han varit en bättre variant av Kingsley Coman just nu ja. i Bayern München? Liksom. Jag, ja. tror, jag tror inte det hade gjort honom någonting sämre i alla fall, för han har ju hamnat i kläm. Ja, exakt. Men ja, intressant. Ja, där tror jag att man kommer nog casha in. Jag tror han och Gallagher av de egna produkterna är de som ligger i skottgluggen om man säger så för att säljas. Alltså. Spelar Lukaku i Chelsea nästa år? Nej. Han kommer att lånas ut eller säljas lycka till att sälja honom. Exakt. Och vill ens inte ha honom då? Bra fråga. Han har ju gått skadad typ hela säsongen. Och varit jävligt dålig när han har spelat. Precis. Och jag menar, de har ju sin Lautaro Martinez och jag tycker Korea är minst lika... Fast i och för sig, måste ju fan sluta spela fotboll. Han har ju varit hur bra som helst. Ja, måste han måste sluta. Ja, ja. Och jag tror inte Lukaku är lösningen för Inter heller. Jag tror inte Lukaku är lösningen för något lag. Alltså, han är ju svår att handskas med. Det är det som är problemet. personlighet han har ju liksom såklart... Ego liksom och mm. han ser ju sig själv vara bättre än vad han egentligen Precis. är. Men målskyddsmässigt kan han ju alltid, backa, har alltid kunnat packa upp det ska jag säga, inte nu längre. Nej. Uh, men ja, uh, alltså, för mig var det ju den mest självklara liksom ersättaren till en drogba man kunde komma ja. liksom. Nej, men, och Jesus, så här, Jag ska inte sitta och säga att Lokako var ingen ville ha, och var en alltså, väldigt intressant spelare när Chelsea väl var honom igen, mm. andra säsongen. Ja. Eller andra, vad säger man, andra kom till Chelsea. Ja. Men alltså han och Torsjö klaffade ju inte alls och sen fattade det som att han blev besviken på styrelsen för att de tog Torsjöls parti men problemet med Lukaku är att han är en liten jättebebis, alltså ja. rent känslomässigt. Och det märks ju inte då alla klubbar han har varit i, United var han likadant. Ja. Så att jag menar, det, det handlar ju mer om hans personlighet än som fotbollsspelare för han kan bevisa sig, han kan göra mål. Mm. Och är en skadefri så är han en av världens bästa anfallare men det säger väl mycket att han inte funkar i Inter heller. Nej men det är det liksom när vi ändå kommer in på konversationen av målskyttar som, vad hittar vi dem? Alltså, ja, inte i Chelsea i alla fall. <laughs> det, det, ni har ju en eh, som kan göra mål, bevisligen. Men. men? det är allt annat. Det har ju, bli, det har ju blivit så nu med att, Vem är det som göra mål i Chelsea? <laughs> Lukaku, ni har honom. Ja. Oh, han kan göra mål. mål. Så är det. Vi men det tror... är det här, det har ju blivit, de här mjuka vädren har ju blivit så jävla mycket viktigare. Det, ja. det, det är ju så nu, nu snackas det om personlighet överallt i alla klubblag, mm. att det ska vara kombaja hela tiden. Spel. Ja. Så man, är det. Ronaldo är det tydligaste exemplet såklart, men Lukaku likadant och så finns det säkert hur många andra exempel som helst. Mm. Nej, han är lite ja, jättebabys eller vad det nu är. Mm. Det spelar ingen roll om man gör 20-30 mål. Liksom han, han är inte bra för gruppen sägs det och då måste han dra. Nej, men, och det, det är ju intressant för vi är ju inte i ett omklädningsrum så det är sjukt svårt för oss att veta hur ja. liksom, kemin, hur viktig den är egentligen. Jag är ingen utbildad psykolog eller fotbollstränare som vet hur sånt där funkar men uppenbarligen så tror jag att karaktären är ganska viktig ändå för ja. laget. Så det, det blir ju också intressant om man tar ett Chelsea-perspektiv att du har ändå fått Mudryk som jag tror har ett ganska stort ego på något sätt. Mm. Jag bara har en känsla är, av det. Joao Felix har inte funkat med Simeone. Nej. Det här kommer ju också till liksom en stor grupp spelare i Chelsea som nog har lite egen också. Jag tror Reese James ser sig själv som Mr Chelsea tillsammans med Mount på det sättet. Han Så han får, jag menar... När man får se det tifot som han fick, då ja. Men, okay, jag är ja, exakt, nu är jag hemma. <laughs> ja, nej, men alltså, och, alltså, det blir ju intressant att se hur Potter får ihop den gruppen, för att Potter är ändå känd för att vara väldigt liksom, psykologiskt förstående och duktig på att föra sig och tala. Så det ska bli intressant att se om han kan få ihop en grupp diver. för det är ju alla fotbollsspelare som spelar på den här nivån i grunden. Alla är ju ganska diviga liksom på det sättet. Så att Det är väl främst det som blir spännande fotbollsmässigt, för att världsspelare kommer man ha i det här laget, men det är att få ihop det till en grupp som blir intressant. Mm. Vad är det nu, som, nu när vi har sett all, alla de här världsmästarna? Mm. Vad är det som krävs? Har du koll på det så att Chelsea inte blir den nya Manchester City med Financial Fair Play? Ja men det är att det de har gjort det är att de har gått runt det hela genom att de har gett folk så sjukt långa kontrakt. Är det ett kryphål då? Så ja för att typ... du, grejen är, om du lägger så stora summor och stora löner då drar det ut på det hela så mycket mer. Och jag kan inte säga i ekonomiskt hur det exakt funkar. Men till exempel om du hade köpt en spelare som bara får tre eller fyra års kontrakt, ja. väldigt hög lön och väldigt hög övergångskostnad, mm. då måste du registrera dig i böckerna mycket tidigare. Men har ett åtta års kontrakt till exempel, då drar du ut på det hela och det blir mycket mindre summor per ja. år. Det är så mm. de balanserar böckerna på något sätt. Men det innebär ju också att i sommar, för att du får inte gå back med en x-antal summa liksom per sommar eller vad det är. Men det måste vara hyfsat nära plus minus noll? Ja men exakt, att du, exakt, att du måste på något sätt så här, göra dig av med spelare ja. och sen investera, bla, bla, bla. det är lite så det funkar. Och därför måste ju Chelsea ha ett problem nu i sommar, att de måste göra sig av med massa spelare. Det som man har tur med är att man har mycket spelare som nog är intressanta för andra lag, typ ja. Conor Gallagher och Pulisic kanske är fortfarande hyfsat attraktiv och jag tror att man kommer nog casha in på någon Chaloba eller något sånt där. Mm. Så jag tror att så här, man kommer nog kunna bli av med spelare men det är ju grejen också Fortsätter man att investera i spelare på det här sättet i framtiden, då ser jag det väldigt intressant till hur man ska balansera böckerna för då måste man börja vinna grejer också. Ja, exakt. Men är det inget annan, in, ingen annan klubb som har gjort så här med längre kontrakt? För att det, känns, det känns ju liksom som ett... ett då, när, när man får presentera och förklarat för sig att det känns ju som en ganska självklar lösning. Då. Mm. Varför har ingen annan gjort det? Nej, men, och det? Det är intressant, jag har inte sett något annat lag som har gjort det. Jag vet att Osasuna har gjort det med en spelare som fick ett kontrakt i 20, 2032 eller något sånt där. Mm. Monja Kolla heter han och mittfältare där, det är bara för att jag är 5 liksom, Så jag, har koll på, okay. jag skulle köpa någon spelare där och såg att han hade så jävla långt kontrakt, jag bara fan är grejen med det här? Men, Alltså jag har inte sett något lag liksom så här värva så, alltså om vi säger att man har värvat 4-5 spelare och fått jättelånga kontrakt, utan det har varit de här klassiska 3-4 årskontrakten. Ja. Men att man har slagit ut det på typ 6-8 år har jag mm. aldrig sett. Nej. Det är ju jättemärkligt att man inte gör det. Risken, risken är väl då, alltså, det är ju ingen omöjlighet att det blir, att säga att en mudrik blir en hasard i Real Madrid mm. och sitter där med sin monsterlön och man kan Exakt. inte göra sig av med honom för att hans kontrakt är enormt, han har 6 år kvar. <laughs> så det är ju det som är risken. Vad, vad gör man då liksom? Nej, men det är ju det. Och jag, jag tror att Todd Bowley tänker liksom att nu har vi köpt unga spelare som kommer kunna utvecklas. Mm. Därför så ger vi dem långa kontrakt. Det är ju skillnad om man hade gett ja, Raheem Sterling ett åttaårskontrakt som är 27 år gammal och han inte funkar. Då är man ju i skiten. Mm. För att då, då kan du, det är svårt att göra sig av med en 30-åring mm. på det sättet. Men en mudrik som är 21 år gammal som kanske inte funkar sig om två år, då är mm. han bara 23. Då är det fortfarande på något sätt lite lättare även fast man går med förlust. Men ja, det blir, det blir intressant att se för ja, de har ju satt sig på något sätt i ett förarsäte genom att kunna värva så här många spännande spelare. Men de har också satt sig i skiten i vad gör de om det här inte funkar? Ja, exakt, ja. Så att det, det, det är en riktig gamble. Men hur, mm. hur går snacket kring? Jag fr försökte fråga Niklas när han var här och hur snacket runt Stanford Bridge går runt Todd Bowley. alltså Vad tycker man om honom? Alltså, det, mm. För här utifrån från Sveriges och de som inte är så insatta i klubben ser det mest turbulent ut. Men det är också så Uh, svensk media och alla studier som du var inne på, det är så de mm. väljer att täcka det. Liksom. Ja, alltså, bra fråga. Man, man, man får ju inte veta så sjukt mycket egentligen, vad som, alltså, det sipprar inte ut så mycket men jag tolkar ändå som att Bowley är en människa som på något sätt vill väl i alla fall. Han vill inte liksom på något sätt ha pengarna för sig själv och så utan han vill klubbens bästa. Men jag tror att han har gått in med ett sätt att tänka och se på fotboll som kanske inte många andra ägare har gjort just med det här med kontrakten och att han ser en möjlighet till att göra en replika av Leipzigs organisationer med systerklubbar här och var i världen och investeringar av unga spelare för att kunna tjäna ekonomiskt på det sättet. Mm. Och det är, väl, det är väl det folk tror jag, antingen är man emot det eller ser man för det. Jag är lite emot den här grejen som Citigroup har eller som Leipzig har, ja. den här Red Bull-koncernen. Jag tycker inte om det jättemycket, jag tycker att det är ett ganska, ett ganska fult sätt liksom att på något sätt bara dammsuga rent alla talanger som finns. Mm. Jag ser ju hellre att man investerar rätt mycket i akademier istället. för mm. att så här, Det är lokalt producerade spel jag skulle vilja se komma fram snarare än en mudrik-spelare från Sjachtar Donetsk istället. Jo. Men det är ju vad jag tycker, så jag tror att det, det är som sagt svårt att säga. Jag, jag märker att många yngre följare tycker det här är jättekul, Jättekult ja. och är jättenice i liksom, massa unga talanger i samma lag. Medan vi äldre gardet som kanske så här har levt lite mer i den här bubblan med att oh shit, Reed James har kommit fram, fan vad kul det här är, vi vill mer åt det hållet. Mm. Så att man, det, är, det är nog lite olika grupper där. Jag, jag är som sagt väldigt fast i det här med att jag tycker ju det är fantastiskt att man tog fram mig som Mount och Reece James och fick ju Tomori och Abraham igen och samma vända. Det var den bästa perioden för mig, även fast det gick skit. Ja. Så tycker jag ändå att du fick fram Reese James, som jag tycker är en av världens bästa högerbackar, mm. Mount som har varit väldigt bärande för den här klubben och sen liksom kunna få fram Tomori som går jättebra i Italien. Liksom. Jag tycker det är mer roligare än att man köper liksom, ett ihopplock unga talanger. Det blir lite mer som, en, som ett FM-spel ja. för mig. Liksom. Men vem, vem är Todd, Todd Boehly? Alltså, var, var kommer pengarna ifrån till exempel? Alltså, han, är en, han är ju en investor i grunden. som har Han äger ju San Francisco, eller är det LA tror jag han äger, något baseballlag Och sen tror jag även att han har basketlaget också i LA. Jag är lite osäker. Men han, han har ju Inte på Lakers? Någon, nej, jag vet inte. Fan om det är baseball det är kolla upp honom. Ja. Jag, han, jag vet att han har i alla fall, någon jävla nordamerikansk sport har han ju en, ett, en klubb i alla fall. Och Sen så tror jag att han är bara investerare i grunden som har gjort jävligt bra affärer. Så det verkar ju vara en snubbe som har koll alltså läget. Eldridge Industries är ju det han äger i grunden. Mm -hmm. Och sen så har han ju sin kompanjon, vad fan heter han nu? Bo... bo, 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 bo. Oh, gud, jag kommer aldrig ihåg namnet på honom. Eh, nej, och han har ju gått någon så här businesslinje, håller på med ekonomi. Men han är en investerare? Egentligen. Ja, nej, men exakt. Och har verkar jag ha det som liksom jävligt bra koll på pengar. Och ju, mm. gjort jävligt bra investeringar. Liksom. Så mm. det verkar ju vara en kille som vet i alla fall hur man driver företag och driver klubbar. För han har ju drivit klubbar i USA. Mm. Eh, där, Los Angeles Dodgers är han äger. Och jag tror, kolla över det är, det är väl basebollaget. Ja, ja, exakt. Så att han har, och de har ju drivit rätt länge och fattar det som framgångsrikt. Uh -huh. så att, men sen är det ju så här, det, det man har ställt sig frågan till är om det kan flyga på lika bra i Europa. Uh -huh. För det är ju en helt annan grej att äga någonting i Nordamerika i, än i Europa. Liksom. Det är ju mer andra förhållningsregler. Och jag menar, I baseball så är det rätt säkert att man draftar också spelare som man gör i, mm. i, i basket och i socker Och det är lite skillnad på hur verk och sånt funkar. Men, vi får se, det är så kort inpå sen han tog över Chelsea så det är så ja, svårt exakt. att säga så här, är det bra eller dåligt? Men han har ju på något sätt skapat uppmärksamhet för människor genom det han har gjort. Sen får man väl se om det bär eller inte. Hur ser ledningen ut då? Alltså hur ser, vilka är det som bestämmer över de här rekryteringsbesluten? Det kan ju omöjligt bara vara Todd Nej, nu har de, alltså under sommarfönstret så var det bara Todd Boley. Det var så? Ja, det var han som tog över allting. <laughs> för att då, då gick ju Marina Granovska som var teknisk direktör från början tillsammans med Peter Cech och eh, Roman Abramovic. Det var ju de tre som lämnade och Peter Cech och Marina var ju de som rekryterade spelare. Ja. Och sen så tog man in, och sen så körde då Todd Bowley hela sommaren tillsammans med säkert någon människa till i Chelsea men det var främst han som tog hand om rekryteringarna. Eh, och nu till januari tog man ju Christoffer Vivell från Leipzig som var teknisk direktör där tillsammans med Lauren Stewart från Saft 15. han var från City och sen gick han till Saft 15 och så tog man honom från Saft 15 tidigare. Mm. De på något sätt utgör den sportsliga styrelsen som rekryterar och tar hand om talangrekryteringen. Så nu under det här januarifönstret har ju de två tillsammans med Todd Bowley och den andra delägaren med Bowley, det är de fyra som på något sätt driver hela den här okay. rekryteringen. Uh, och det, det vi väljer från Leipzig, då, han är ju främst in, alltså insatt i det här med talang, vad, vad kallar man det? Det här scoutingprogrammet för att kolla på statistik och så siffror mm. för hur spelare funkar och så. Och sen så är den här Laurence Stewart likadan, de håller båda på med det där. Och sen är det till sist Todd Bowley som tror jag sköter förhandlingarna. Okay. Uh, så det var ju bland annat Todd Bowley som reste då till Portugal för att genomföra de här förhandlingarna med Enzo Fernandes och Rui Costa. Okay. Så att det, det är så den sportsliga styrelsen ser ut nu. Och den är fortfarande något oklar, men den är ju mer klar än vad den var i somras, för då var det bara att ta och då, då var det fan Hollywood kan jag säga. Ja, men det känns ju som att eh, det inte var så välplanerat då, att, Nej. In, alltså inför Nej. köpet och sånt där. Nej, det är väldigt exakt. väldigt spontant. Liksom. Ja, men väldigt spontant. Jag tror att det var ju han och Sir Jim Ratcliffe det stod emellan när de skulle köpa upp Chelsea. Okay. Jim Ratcliffe är ju en brittisk investerare som är, tror jag, en av de rikaste männen i Storbritannien. Och sen så följde på Todd Bowley som presenterade en bättre vision okay. än vad Ratcliffe gjorde. Ratcliffe var lite mer såhär, men jag kommer ta över klubben, sen så får vi se lite hur vi driver Chelseas varumärke. Medan Todd Bowley var liksom såhär, ja men, Abramovich hade ju x antal förslag eller punkter han ville, att den här nya sportchefen eller ägarna skulle ta över efter att han säljer klubben. Och Det var ju bland annat då att investera x antal miljarder i akademin och i laget. Och Todd Bowley var väldigt på det och sa men det gör vi, vi kör på det direkt”. liksom. Vilket han har gjort. Han har liksom rekryterat jättemånga unga spelare till Chelsea och sen har han gjort den här generationsväxlingen i laget redan. Yeah. Ehm, mm. nej, och sen, ja, sen efter det så har det ju bara flyttit på. Han har ju gjort som, som, det, som det har sagts att han ska göra. Ehm, Sen får vi väl se, jag vet inte. Det är oklart med Bowley, jag vet inte vad, vad, vad som kommer hända. Han känns, vad jag läst mig till också, är väldigt aktiv på så här Twitter och sociala medier. Mm. Att han typ tar tips från fans. Ja, han gillar där, liksom. mycket poster. Han var inne och lyssnade på Fan, det är någon, någon sån här Chelsea-fan som har jättemycket följare som brukar köra en podd efter varje match. Eller ja. så här, på Twitter, du vet det här, jag kommer inte ihåg vad det kallas. Men man kan ju numera ha något ljudrum på Twitter. Ja just det, det lite lite så. Ja, exakt. Clubhouse var för Ja men, exakt, ja. exakt. Och då hade ju det här fanet då suttit med massa andra människor på Twitter som var ganska stora. Så hade Todd Boehler gått in och lyssnat på hela konversationen <laughs> efter. Så han är ju lite aktiv. Och det är väl så här spännande att han är nära. För Abramovic var ju totalt osynlig. Men känns det inte oprofessionellt då? Jag kan tycka det känns lite jordnära på ett sätt. Att så här, fan, ja, men han följer ju fans och ser vad de vill. Alltså, ja. så här, jag kan tycka, jo det är klart att det kan framstå som oprofessionellt men det kan ju också framstå som att du är genuint intresserad av att höra vad folk tycker. Ja, jag hörde att en story, jag vet inte om det här stämmer, men att eh, Frank Lebuff i eh, ESPN, den känns Chelsea-spelaren, dissade ju Kokureya så ah, ja. jävla hårt. Ja men det stämmer. Och sen så kom det, det klippet ut på Twitter och så likade Todd Bowley det. Ja, <laughs> så jag, så, jag vet inte varför han likeade det. Ni måste sälja Kokureya eller vad, vad han, han nu. Så. Nej, jag vet. Och, och så likade han det liksom. Ja, jag han bara, vet. Han kom igen. <laughs> Nej jag vet, Nej, det var jävligt märkligt. Jag, jag tyckte han hade rätt i sågningen men jag såg också att han hade likat det klippet ja. efter. Men det är kul det där med likning och Kokureya för det, jag vet inte om du såg det här om dagen också men Modric och Kukureya spelade ju med varandra, vänsterback då, vänsterytter. Ja, ja. eh, och det var mot, eh, tror att det var inte match mot Fulham, det var mot West Ham. Mm. Och jag upplevde under matchen såhär, här: Kokorea passar fan aldrig bollen till Modric, mm. vad, vad är problemet liksom, Man ser att han är helt friläggen på honom. Ja. Eh, skitsamma såhär, och efter matchen, när matchen var slut så var det någon, något fans som hade lagt upp såhär någon post efter bara han passar ju aldrig Mudrik och liksom var i är grejen? Då hade Mudrik gått in och likat den posten också. <laughs> så det är ju lite såhär, det är ju det är som Chelsea här, det är lite stormigt och det händer grejer. Men sen såhär, jag vet inte hur mycket sociala medier spelar in, men det är ändå intressant att fan Mudrik går in och gillar en sån post. Ja, det är ju konstigt. Det är klart det är känsligt liksom. <laughs> Jaja, det är <laughs> det. vi är inne i en ny generation av så här, det, det blåser <laughs> i klubbhuset <laughs> liksom. Ja, det, men så tänker man ju så här, med nya spel också. Bara. Eller jag kan tänka mig det som förening, så här, om vi ska ha ett globalt och jävligt fett namn och värva till den här klubben, undrar vad den personen kan göra i sociala medier för ja. oss. Liksom. Alltså, jag tror att det funkar så rätt mycket. Nu, nu. har jag ju så här, råkat lajka någonting kanske två, tre gånger i mitt ja. liv och sen ångrat det liksom. Men det är så här, och nu jinxar ju så jävla hårt, nu kommer jag så laika något jättekontroversiellt eller någonting. Men alltså, det känns ju svårt att misslyckas med det. Någon gång kanske det händer, men alltså, det, det ja, känns nej, ju inte som misstag. Liksom. Nej, jag tror inte heller, jag tror Mudrik gjorde det. det är ganska ja. tydligt för ja. att också prova point. Eh, nu, det som kom ut nu är ju också att eh, Todd Bowley ska ha träffat eh, Nasser Al-Khalifi, hur man nu uttalar Jag vågar inte ge mig på det uttalet heller. Nej, men nej, det, det träffa ni, ju, enligt ESPN så var det ju... Det, nu är du på g alltså? Ja, det är... Fy fan, är jag bara... <laughs> Ja, men alltså... Att de träffades i Paris då innan Chelsea Dortmund då, och... Mm. Ja. Lunchade lite och snackade lite affärer. Ja, och då ja, ska men... Neymar ha varit den stora... Rubriken, liksom. ja, nej, men för, jag fattar det som att de skulle prata över CS-affären framförallt. Eh, ah, från, okay, ja, från början var det att de skulle prata om den affären för att det hade ju läckt ut allt som hade hänt och då var de ja. så här, de vill inte skaffa en dålig relation med den klubben om man skulle göra affärer i framtiden. För PSG sa ju, det är bara Chelseas fel. Ja men precis ah. och jag tror att Chelsea inte vill gå ut med det men att de fattar att det är deras fel mm. för att det var det verkligen. Och sen så tror jag att den här neymar topiken har ju kommit upp också i och med att Neymar tror jag på något sätt kommer ju vilja lämna Paris snart. Han ja. är ju fan, det är också så här, det är logiskt att Neymar kommer lämna någon gång. Han har varit där så jävla länge. Ja, men och jag ett tror kontrakt att... till 2027, alltså det var ju liksom, han skrev ju på det nyss liksom. Ja, nej, men, men jag tänker också så här, Neymar har ju varit där i så sjukt många år. Målet måste ju ha varit att vunnit, P, äh, vunnit äh, CL någon gång, ja. vilket de inte har gjort. Nej, men också vara det stora namnet, vilket ja. inte är längre. Han, nej men han exakt, är... har Messi Mbappé och Mbappé, Mbappé är ju klasser bättre än honom. Än båda två just nu. Ja, alltså. Otroliga, exakt. Otrolig nivå, alltså, det, det är också, jag tror att det till skadar Eh, både egot hos Messi och Neymar. Oj. Alltså kolla på ovationen stående ovationen han fick bara när han kom, ja. <laughs> kommer in mot... Och att han Bidenchen. är typ the man of the match också i den matchen ja, i han, PSG. Ja. Alltså, det är, ja, givetvis Neymar är ju likadan som Lokako, en jättebebis. Alltså ja. det är så de funkar med Men känslor. Stories är ju alltid nu, att, som cirkulerar är att både Messi och... Eh, Eh, Neymar ska lämna i sommar och det, alltså, det hade ju gjort deras spelarkarriärer och deras egon jättegott att man ja, ja. därifrån nu. Liksom. Absolut. Mbappé verkar ju inte som ska någonstans och han kommer ju liksom leda de där till till en Champions League. För han, ja, är ju, han är så jävla dominant så att det finns ja, inte. Nej, alltså. jag vet, men han är ju världens bästa fotbollsspelare. Ja. Det är mitt tycke i alla fall. Ja. Och sen han styr den klubben med järnhand också, Mbappé, ja. det har han ju fått. Men alltså så här, jag vill absolut inte se Neymar i Chelsea för det första. Jag det, att... det var väl på G under sommaren? Ja, det var ju snack om det. Todd, Todd Bowley ville väl ha en stor, ett stort fall? Exakt, och det vill han ju fortfarande. Han vill ju ha en världsstjärna. Ja. Det är ju liksom... USA-tänket. Ja, men exakt. Han vill, han vill, och det är här, jag, jag förstår att det är logiskt, men där, det är där det klaffar mellan det här nordamerikanska och det europeiska. Att så här, du behöver inte på det sättet den jävla världsstjärna för att bevisa dig som klubb, för Chelsea är en så pass stor klubb redan. Mm. Uh, nej men och Jag har bara svårt att se en 31-årig Neymar spela i Premier League med den skadehistoriken och det egot han har, ja. att han ska passa in i någon klubb. Mm. Det är ju Kanske i city, men det är knappt så att han passar det är in i city. Inte med Pep som tränare. Nej, men det är det jag menar. Chelsea, jag fattar ju varför Chelsea är en logisk destination med tanke på hur liksom mycket pengar de spenderar och Todd Bowles som äger som vill se honom som, som, en, så här, som en stjärna. Men jag vill absolut inte se honom i klubben bara. Det känns ju som att det hade varit en värvning United hade gjort oh. för ett par år sedan. <laughs> exakt, liksom. exakt. Och man, det kanske är en taskig jämförelse, men det är, Chelsea liknar ju i alla fall sättet de agerar på marknaden just nu är ju lite Edward Woodward-esk. Ja, ja. Liksom, ja, men så är det. Ser de stora namnen och slår, det får kosta vad det kostar. Liksom. Mm. Ja, nej, men, men Sen verkligen. så finns det kanske en, som du säger, en ungdomlig baktanke med. Ja, det, liksom. exakt. Men de agerar ju väldigt hastigt. Liksom. Ja, nej men exakt. Och folk blir nog chockade för att det har varit så jävla mycket som har hänt. Liksom. Ja. Men äh, jag vet inte, ett världsnamn till trots, jag vill inte se en Emmari-klubben. Nej, nej, men det är en rolig story i alla fall den kommer ju inte vara slut. Nej, det är... Om det är någon gång ett, ett, ett namn ska lämna en klubb, då kommer ju Chelsea vara på första... Så är alltså, det. Och det är en sommar som kommer nu också. Jag är så jävla glad att jag inte kommer jobba den sommaren. <laughs> tror jag. Uh, vilka, det här kanske låter helt sinnessjukt att säga efter de här två fönsterna, men va, vad behövs mer i Chelsea? För att det kommer ju rekryteras ja. mer. En anfallare är det, enbart det? Nej, Alltså för mig, en anfallare, mittfältare, en central mittfältare, det är vad Chelsea behöver för att jag tycker att de kan kampera på riktigt. De behöver en, en målgörare ja. och problemet är att det inte finns några målgörare tillgängliga på marknaden, Nej. nu i alla fall Nej. och jag har svårt att se Alltså Osimhen gillar jag ju väldigt mycket för att, och han är ju också typ den mest logiska. Men han kommer ju kosta satan också, det vet ju Napoli om att det är en världsanfallare som är där. Men, och sen så har jag bara svårt att se vilka andra anfallare man skulle kunna gå för. Nej, alltså, om vi går på så mm. de som jag hade varit, alltså, kunnat gå och övertala är ju Lukaku, som ni, alltså, no. alltså, om ni skulle satsa på, ja, det, ja, på målskytte, absolut. eller Ronaldo. Mm. Det är de som skulle kunna gå och övertyga att komma till Chelsea för att enbart satsa på mål. Exact. Men det är ju inte det Chelsea Nej. kommer vara ute efter Nej. heller. Nej, Person det ju... Personligheten måste passa gruppen. Precis, nu. och man, man, man fimpade ju Ronaldo också när han gick till Al Nassar. Ja. Så att jag menar, så här, den kan man ju bort och sen är det ju Lukaku man har som jag inte vet vad som kommer hända. Men jag tror inte Lukaku vill komma tillbaka till Chelsea mm. där heller. Och då måste man ju gå efter någon på marknaden och då tror jag Ossie Men är ganska logiskt. Men som jag har pratat om, jag tror mycket på NKK mm. och jag vill ge honom en chans också för att den jag inte vill se i egentligen i Havertz, för han har fått tre år att bevisa sig ja. och det har inte hänt så mycket. Han har avgjort vissa stora matcher men han har ju inte producerat poäng efter poäng. Och jag tror, ge NKK en, en chans mm. tillsammans med någon anfallare bakom i Havertz så kan man åtminstone försöka men sen måste man gå efter en målgörare och då får det kosta vad det vill. Liksom. Men, och sen så är det en central mittfältare tillsammans med Enzo. Mm. För att Kovacic börjar närma sig 30 och är också rätt skadad. Rubel of the Sheik är alltid skadad. Mm. Eh, och sen så är det liksom bakom, Connor Gallagher tror inte jag har nivån i sig. Nej. Eh, och sen så är en te skadad hela tiden. Och jag tror att det är dags för honom att lämna också i och med hans ålder. Inte då... han... Var fan har han varit någonstans? Skadad. Hela han är... säsongen? Ja, han Eller har, har sp han spelat någonting? 215 minuter tror jag han har spelat totalt. <laughs> han, har, eh, han har haft en eh, lårskada. Jag tror att han, jag vet inte fan om det var att han drog baksidan, tror jag han gjorde väldigt tidigt och den jävla muskeln har inte läkt. Ja. Och han, han var på väg tillbaka och sen drog han upp den igen. Ja. Så att, och en Kanté, jag älskar en Kanté som mm. fotbollsspelare och inte bara som människa som alla gör. Men jag tycker att han är en fantastisk fotbollsspelare. Men det är ju också det faktum att han är över 30 ja. och det är så här hur gör man med kontraktsituationen Man kan inte ge honom tre år. Nej. Så där tror jag också att man vill nog bara låta honom gå till sist. Mm. Eh, och då tror jag verkligen att då måste man gå efter någon stor mittfältare. Min, min högsta förhoppning är Declan Rice, för jag tycker att han passar så jävla bra in i alla boxar. Speciellt med en så för en så tror jag är en box till box-spelare. Rice kan täcka upp ytor bakom honom. Mm. Ja, och han är liksom Cobham-fostrad, han kan England och han kan alla spelare i Chelsea. Jag tror han hade passat perfekt. Alternativt Bellingham, men Bellingham är för svår att lösa. Men då är det ju Declan Rice, Ozzy Mann och sen klart skulle jag säga. Ja. Jag tror inte man behöver så mycket mer, för eventuellt om man vill hitta någon alternativ högerytter, men det, där finns man eker som jag tycker är väldigt bra. Ja. Man kan flytta över Sterling mm. och man har bra uppbackning när Malogusta kommer till James. Målvaktspositionen möjligen, det är ju Kepa men du har ju varit skadad. Väldigt länge nu också. Vems, men om båda är hela står väl fortfarande Kepa? Eller? Ja, det är ju Potters första val. Ja. Inte mitt första val, Nej. men eh, i hans ögon. Sen har ju Kepa varit väldigt bra. Men eh, Kepa har alltid en tabbe sig. Mm. Så att det ja, den är, ja, den är svår att lösa. För Men du är inte så gammal. Han är ju bara 32 och Kepa är liksom 27. Så att, där tror jag inte man vill rucka heller. Det finns ju tydliga spelare som passar ett visst typ lag i sätt till ett, om man skulle se det som ett pussel. För mig är ju Kai Havarts nästa spelare som ska vara droppa in istället för en Thomas Müller i Bayern München. Ja, exakt, jag har också sagt att alltså, Bayern München hade varit perfekt. Alltså det, det, han hade gått så långt ja. på den positionen. Men nu är ju Musiala där. Jo, men de kan spela bredvid varandra. Alltså, de har ju löst det. man alltså, ja, ja, kommer hitta Musiala och Havertz bredvid varandra. Jag tycker också det. Alltså, det är ju han eller Florian Wirtz från Leverkusen som borde spela i Bayern München ja. nästa säsong. Och Havertz hade varit en jättebra affär både för han och Chelsea skull om han drog till Bayern München. Ja. För jag tror att han hade hittat sig själv där igen. Men inte spela någon som nia. Alltså i, Nej, i, som alltså, tia. Alltså, exakt. Choupo-Moting alltså, gör vad ni vill med honom, men ja. sätt en nia i Bayern München. <laughs> och sen får Moziala och ja. eh, Havertz leka. Bort Nej, jag, är, jag är helt med, jag har också pratat jättelänge om att i Bayern München hade han flygit Men han kom, alltså så här, det är också så att du märker efter ett tag, om en spelare har nästan spelat tre år mm. och inte presterar, det, du kan inte ge honom mer än tre år. Nej. Det är då, då flyger det inte. Men det är som alla säger att han kommer inte vara topp 5 i världen någonsin. Nej. Men han är så pass bra så han kan, han kan göra ett Bayern München ja, ja. bättre. Och, och han kan bli en av de bästa i Tyskland, ja. absolut. Men inte i världen. Nej, precis. Ska vi ta lite potter också? Ja. <laughs> eh, när förlorar han sitt jobb? Eh, bra fråga. Jag tror att... <laughs> ja, är det, kän, svår. det känns ju oundvikligt just nu. Jag tror inte han gör det fram till sommaren. Jag tror att... Bowler kommer ge tid, för man har, de har ju själv handplockat honom. Yep. De skjuter ju sig själva i foten om de skulle kicka honom. Men jag fattar att det går dåligt, men jag har ändå respekt för att så här, 11 spelare har värvats. Mm. Det är så här, du ska spela upp ett helt nytt lag. Och man brukar göra det här under försäsonger. Chelsea gör det här mitt under säsong. Yep. Och då kan man ju inte kräva att man ska vinna 4-0 varje match Nej. med den här talangbanken man har, utan det här tar tid att spela ihop. Och det måste ju vara en sju speciell säsong för honom. Han har ju aldrig tävlat i Champions League, vilket han gör för första gången nu. Eh, och har liksom flera turneringar nu som har spelat med varandra. Ironiskt nog har han ut alla cuper förutom Champions League då. Men det är en ganska ny situation både för honom och klubben. Så jag tror att man ger honom till sommaren i alla fall. Men skulle det vara så att man startar efter sommaren ganska illa, då som, tror jag att han som ryker. Som gjorde? Ja, då tror jag att han ryker. Men det är också... För jag, säger ju, jag ställer frågan så för att det är så man har lärt känna Chelsea mm, och ja. nu kan det ju vara lite, och i och för sig gjorde de ju likadant med Tuchel nu, men mm. nu, om, säg att de nu ger sin gubbe chansen liksom. Mm. Men Toschel, det här vill jag bara säga, det var intressant för att folk tror att han fick sparken för att det var så att han hade dåliga resultat. Grejen med Toschel var att han ville inte se Chelsea röra sig åt det här hållet, med talangerna. Uh. Han ville ju se spelare som var stjärnvärvningar, typ Condé, typ uh, Lukaku-spelare som han värvade. Yeah. Där gick de emot varandra, fattar det var därför han fick kicken. Det var inte för Zagreb-matchen, för det var nej, där nej, nej. efter där han fick sparken. Men där, de klaffade inte Boley och Där därav Potter kom in. Ja, men vill ju liksom inte bara vara, alltså han vill ju stå för rekryteringen exakt. också, inte ja, men bara exakt. vara tränare. Exakt. Eh, men, men, och det har man ju hört också, att det har, ju, det har varit bråk med Tuchel i Chelsea. Ja, också. men han verkar vara en svår människa att ja. komma överens med. Och det är ju sådana typer av människor som har, Chelsea har rekryterat på mm. tränare. Det har varit Mourinho, det har varit Conte och det har varit Torchel, liksom. ja, det, exakt nu, nu har ni en annan gubbe där som verkar vara lite enklare att ha att göra med. Exakt, och jag tror att han har lite mer här också. ja vilket är lite skillnaden för Torssell hade ilska i sig hela tiden. Mm. Och det funkade jättebra länge men till sist så är det så att resultaten inte går med dig och du står och skriker på alla spelare i 120 minuter då kommer folk lacka till sist. Och inte, då kommer det liksom gå emot dig och Potter verkar ju ändå ha ett liksom förståelse på ett annat sätt än vad de flesta tränare har. Så jag tror att man, man ger honom till sommaren men skulle det vara så att han startar väldigt illa då tror jag han är körd. Det spelar ingen roll att han är britt. Det var det jag skulle säga också. Att det, det... Jag, inklusive typ alla här i Sverige, vill ju att det ska gå bra för honom. Men det känns ju liksom, till slut så, jag vet inte vad, vad det sportsliga, skiter känns ju fullständigt i det sportsliga det här året. Ja, Eller måste det... de säga någonting för att inte ge honom sparken? Alltså ligan är ju i princip körd. Ja, alltså, allting känns ju kört. Alltså, så att det är ju liksom, det ska du vinna CL och det är Det kan man ju inte kräva. Nej, precis. Så att jag tror ju att man, man... Man räknar nog med att det inte blir något speciellt den här säsongen. Nej. Det tror jag, alltså för det måste man ju göra. Det är ju fakta liksom, att man är ute i alla turneringar förutom CL. Ja. Så jag tror att ja, ja men man får ju räkna med att man går sportsligt minus så att man inte vinner någonting. Men jag tror ändå att man, man, man är så jävla dum i huvudet om man skulle sparka potter innan sommaren. Det tror jag bara. Men det, finns risken då? Som om man, nu som man har sympatier med, med Potter, liksom. risken kan det här bli en ny Brendan Rodgers? Liksom? Att det är, han gör det så bra i en, i en lite mindre klubb som i Swansea, gjorde Brendan mm. Rodgers och sen så får han den stora chansen i Liverpool och så blir det pannkaka och så kommer han inte riktigt tillbaka upp till toppen. Nej, men, och det, är det, det är ju det frågetecknet man fortfarande har. För jag tycker... Alltså så här, det är lite som i Brighton, man ser tendenser i uppbyggnadsfasen i Chelsea som är väldigt intressant att se. Mm. Mm. Väldigt bra liksom, offensiva lösningar och kemin ser väldigt intressant ut. Men det är just det här med mål och det har varit så i Brighton, det har varit så i Swansea, yep. det har varit så i Östersund. Så det är ju det frågetecknet är med Potter. Men jag tror också att man måste ge honom en ärlig chans då att spela in en nya mm. som kommer funka. Och då är det väl typ NKK eller vem det nu är. Bara för att han ska få i alla fall medel att jobba med. Sen, vi, sen är det en jättesvår fråga att svara på, för jag, jag vet inte om Potter är liksom den tränare man spår honom att bli. För han är fortfarande ganska ung för att vara tränare och som du säger, han har ju gjort det här grovjobbet från nionde divisionen i England till Östersund och ja. Swansea och allt det här. Och jag tror också så här, vi svenskar, vi vill att han ska få lite längre tid för att liksom bevisa sig för att ja. han är en av oss. Liksom. Nej, men I England känns det ju som att, utöver, om man blickar utöver Chelsea, ja, ja. Potter är klar liksom, det, ja. det här kommer inte gå liksom. Det, han har redan, han har redan Exakt. Man blivit dömd liksom. Exakt. Men här <laughs> i Sverige sitter han. Ja, och det är ju britter, <laughs> de är ju så jävla sjuka mot sina egna Ja. Det är så är de ju alltid liksom. Ja. Och sen tror jag så här, det är så jävla svårt att svara på om en tränare kommer bli det eller det. Alltså det är jättesvårt att veta, men jag tror ju på något sätt att Potter är en bättre tränare än vad Brennan Rogers är till exempel. Mm. Jag tror att han har bättre idéer och är mer modern än vad Brennan Rogers är. Sen tror inte jag att han kanske är nya pepp, Nej. men jag tror i alla fall att han har potential till att bli nya pepp. Hur är det Potter vill spela i Chelsea? Som, alltså jag trodde när han kom till Chelsea att han skulle spela en, en tre... För det trodde jag med. För det, ja. Han har experimenterat med typ alla formationer i Brighton. i Brighton. var helt eh, sjukt, ja. Och de verkar ju fortsätta med Serbien exakt, exakt likadant som ja. de gjorde Så det är kanske lite mer klubbföljare Mali inom Brighton som klubb. Ja, exakt. Och Potter har lite annorlunda idéer. Ja, nej men alltså, och jag trodde när han kom till Chelsea tänkte jag att det blir ganska likt Tuschel. För Tuschel körde en 3-4-2-1 med inverterade yttrar då. Ja. Och Potter började med den formationen i matcherna när han kom också. Men det tror jag mer bara var av säkerhetsskäl. För att säga, ja, men jag är ny i klubben, vi de kör samma. Mm. Sen så har jag ju märkt att de har köpt in yttrar. Riktiga yttrar. Liksom ja. Madu ja. och Modric, mm. Och nu har han ju helt och hållet gått över till en 4-2-3-1. Ja. Eh, vilket jag gillar. För att jag tyckte att man körde, jag gillar 3-4-2-1 jättemycket. Men jag tycker att man fastnade också rätt mycket. Mm. Det blev lite så under Tuchel att man märkte att så här, klubbarna började läsa av Chelsea väldigt lätt. Och när man får riktiga yttrar, då får man ett helt annat djupledshot. Mm. För att när vi spelade med eh, Torssell så var det mycket uppbollar på Mount, eller upp med bollen på Havertz och sen försöka hitta Werner i djupled och sådär. Yeah. Nu får man ju istället ett djupledshot på kanterna med en Felix som kan spela fram på ett helt annat sätt och få mycket mer yttrar att jobba med. Så jag gillar ju det här 4-2-3 mycket mer. Och jag tror att det är det man ska köra på, för att nu har man ändå investerat i yttrar, så jag tror att man kommer göra det. Mm. Så jag tror att hans vision om nog 4-2-3-1 med högt bollinnehav som han hade i Brighton. Det tror jag är ganska likt. Ja. Och sen försöka nyttja kompetensen så mycket av yttran, yttrarna och tian väldigt mycket. Ja. Och sen märker jag också, han vill jävligt mycket att centralt mittfält ska följa med upp i anfallen. Jag märkte en så igår var liksom verkligen vid straffområdeslinjen, nästan i straffområdet. Samtidigt som man skulle springa hem hela jävla vägen. Mm. Så det blir intressant att se hur fysiskt mycket de orkar. Ja. Men risken är ju nu, alltså Potter vill ju ha boll, men det har ju börjat med att eh, under, sen har bytte till 4-2-3-1, att mm. det har ju, de har ju tappat i bollen av, alltså sett i mängd. Exakt. Uh, och då blir det ju, om, de, om lagdelarna faller längre ner, då blir ju egentligen bara Kai Havertz ensam där uppe och fightas felvänd och då blir det ju helt, alltså då Exakt. kommer du inte skapa några mål och är då, då är skillnaden då när du har en 5-2-3 mm. i, förs ja. i försvarsmässigt var de ju så mm. under tuschen. Då har du i alla fall tre där uppe som, kan, som kan hjälpa och spela dig ur liksom. Exakt. Nu är det väldigt ensamt där uppe. Exakt och det är väl lite det som är det farliga med den här formationen så att det är ju det är en balansgång men det var ju lite intressant igår för igår tyckte jag att man såg någonting som man inte har sett tidigare när det var, jag vet inte om du såg det här jag, lite, jag hoppade ju mellan två kramar ja, som många gjorde. Det är förståeligt. Eh, nej men då attackerade de med 4-2-3-1 men sen när de var försvarsspelare var det 4-4-2. Då var Felix kvar med Havertz där uppe. Han kom ju oftast längre än Havertz i sina djupledslag. Exakt ja. och det var, det var någonting som också dödade Dortmund på ett jävligt bra sätt. För mm. att Dortmund var väldigt, väldigt offensiva jo. och hade yttrar och ytterbackar som var uppe vid straffområdeslinjen. När man stannade och lät Felix tjuva lite då var man helt plötsligt två, tre spelare mot två, tre andra backar. Mm. Och det nyttjade man på ett väldigt bra sätt. Så det var någonting jag tyckte man såg någonting annorlunda med. Och ironiskt nog så är man gör typ sin bästa match under Potter igår mm. med en mycket mer kontringsbaserad fotboll ja. än vad man haft tidigare. För när vi har haft possessions har det inte fungerat. Nej. Nu när man låg lite lägre och kontrade, då var vi helt plötsligt ganska bra. Ja. Så att det är, jag tror Potter själv också försöker känna, känna av vad det är som passar det här laget ja. bäst. Och jag tror att nu när han på, det är det jag ändå gillar honom. Han vrider och vänder på små grejer hela tiden och jag tror att han kommer hitta någonting till sist. Det är ju det där farliga för att nu jämför inte jag Solskär och Potter. <laughs> alltså Solskär hade ju sin klassiska också, 4-2-3, ja. och var livsfarliga i omställningsspelet. Exakt. Men sen när det blev press på dem att driva anfallsspel så då det de, ingenting. Nej, och då katastrofalt dåliga i vissa Exakt. matcher. Liksom. Så att det gäller ju liksom, som du säger att hitta balansen. Men Alltså, du bör ju fokusera på det Potter kan, vilket är possession. Ja. Så att, varje gång jag ser att Chelsea ligger lägre, nu är det att det är borta i Champions League, mm. men ju, mer, ju mindre boll Chelsea har desto mer orolig blir jag som potter supporter ja, ja. Som att, alltså, Tappa, inte bort, det Nej, exakt, men tappa <laughs> inte bort det här! <laughs> liksom. Nej, men och det blir lite intressant i helgen för då möter man ju Southampton och då kommer det vara en sån situation ja. där man kommer att ha boll hela matchen. Ja. Southampton är ju liksom ett, just nu ett kastlag och ligger dåligt till. De kommer backa hem, det vet man. Mm. Därför blir det intressant att se från den här fighten mot Dortmund, där man var, jag tycker man gör sin bästa match offensivt under potter, mm. och se hur man för matchen mot Southampton. För nu har man ju också tillbaka alla spelare. Alltså James är tillbaka, Shilwell är tillbaka, Felix var tillbaka från sin avstängning förra matchen. Mm. Nu har man ju de spelarna man har tänkt att spela i ordinarie elvan. Ja. Nu blir det sjukt intressant att se. För I början har man ju liksom haft ett ihopplock av spelare som har funnits tillgängliga för alla varit skadade. Ja. Och det får man inte heller glömma under hela den här sektionen när det har gått ganska pissigt. Alltså det har ju varit nästan 11 spelare borta. Ja. Så det har liksom varit svårt för honom att spela upp ett lag. Så det riktiga testet för mig nu, det blir egentligen mot Southampton och när man ska försöka vända det här mot Dortmund. Mm. Och man har, det får man inte glömma heller, vi har ju City kvar i ligan, Arsenal kvar i ligan. Det är liksom, man sitter och våndas lite, man har vi kvar i ligan. Det är jobbiga matcher, men det blir också intressant. För att Skulle det vara så att Potter skulle torska alla de här stormatcherna, ja. då... Jag vill inte att det sker, men det finns risk att han hänger löst också. För att man har gått riktigt dåligt mot topplagen. Lek med tanken att Potter får sparken. Vem mm. skulle kunna vara ersättaren då? Eller är det att man plockade Serbi då? Oh, plockade honom. Ja. Alltså Det är så intressant, vi pratade om det också i Finns Det finns typ inga tränare på marknaden som är intressanta. Det är liksom Jesse March och det gänget som finns tillgängliga. Ja, ja, det det ja, om jag får välja en tränare, liksom så här i världen. Jag gillar ju Edin Terzic jättemycket i Dortmund. Tycker han gör ett jättebra jobb med det laget. Jag tycker... Nagelsman, alltid intressant. Ja. Alltså, med tanke på, men man är fascinerad av att han har varit så ung och tagit sig så snabbt liksom, i karriären. Men tycker också att han spelar en rolig fotboll. Eh, jag tycker Leipzig, nya tränare, också väldigt intressant. Eh, han har varit i Dortmund tidigare, nu har jag tappat namnen på honom. Oh, fan är det han, heter. han heter så... Jag har ju hans ansikte framför mig. Ja, men det är, jag tror att han är österrikare, han kommer ju också från Leipzig. En sekund. Kan kika, du kan klippa. klippa. Nejdå, för vad... <laughs> Du jobbar, in, du jobbar inte i klippning, så är det. Lagstatistik Täby. Här har man gjort sina research till alla möjliga grejer. Det mm. är jävla staden jag är inte intresserad av. Ja, sök RB, Leipzig. Ja. Vi, kan, vi kan ju gå in och kolla hur staden <laughs> ser ut också. Det är riktigt bra tv just nu. <laughs> um, <laughs> vad heter det? Marco Rosa. Yes, Rosa. Också en intressant tränare. Um, Premier League, om man får hitta någon tränare där som är intressant? Bra fråga. Ja, oh, Peppy-fusk, det får du inte säga. Ja, nej, men det är det. vill ju inte <laughs> välja Klopp eller Pepp som man vet är overkligt långt bort ifrån en anställning. Men vad har vi? Conte har jag aldrig... Han kan nej, inte gå. Kommer han tillbaka. kommer inte gå till Chelsea. No. Vad finns det mer om de andra klubbarna? Brighton? Alltså, de Serbien är ju intressant. Alltså, ja. det är ju liksom... Nu när du nämner det, han var ju otrolig i och Donetsk har han varit bra i också. Och kolla vad han gör i Brighton alltså, liksom. De spelar snuskigt bra. Ja, alltså. men det är också, jag är fascinerad av Brighton som klubb. Ja, ja. Det är en jävla välfungerande klubb, så ja. det är helt sjukt. Ja, men jag, jag tror så här. Marco Rose, jag tycker Terzic är intressant. Eh, och sen så finns det säkert några andra människor jag helt glömmer liksom, men det är så jävla svårt. Jag tror, ja, det är därför jag också tror att det är så svårt att säga att Potter ska lämna för man, det finns ingen ersättare att slänga nej. in. Och även typ assisterande och tränare, Billy Reid liksom och han svensken Björn Hamberg. Det är liksom inga människor jag ser skulle vara någon interim efter liksom. Nej, nej, och Chelsea har ingen i sin organisation som är kompetent nog att ta över om han skulle lämna. Man har liksom John Terry som någon U18-tränare. Han nej, man, är där och härjar alltså. Han är där och härjar. <laughs> Lampard kan man ju anställa igen också. Ja. Nej. På det är en bluff som tränare, ja, det, det, ja. det kan till och med jag slå fast. Ja. Nej, men så att, nej, jag tror inte det finns någon rak ersättare så, men det ser blir intressant. Sista innan vi rundar ja, av. Ja, exakt. Eh, säg att den, säsongen fortsätter som det ser ut, alltså, svajigt upp och ner och så vidare. De landar på en, vad är, kan det vara, nionde plats och i du Champions League. Vad, inte vad man kan förvänta sig direkt, men som säsong, nästa säsong, mm. vad bör man sätta ribban för på Chelsea då? Då ska man definitivt vara topp 4. Alltså, det är, jag har svårt att se att man ska gå in och utmana om ett guld, men jag säger åtminstone topp 3 eller topp 4 är en absolut rimlig liksom målsättning. Sen så tror jag den här klubben om tre år, om allting går väl och Potter får snurra på grejerna, så tror jag att man absolut kan utmana om ligaguldet om typ två, år, två ja. tre år. För så pass bra spelare har man rekryterat, men det är några pusselbitar som saknas. Och att Potter får snurra på det här. Men definitivt, man ska, man ska ha en stel plats nästa år. Mm. Det är, får man inte det, då to, to, eller vad heter det? Potter kommer ryka innan dess. Mm. Oavsett liksom. Men, för mig, det finns ingenting annat om man är Chelsea-supporter, att inte utmana om topp 4, man ska inte vara på nionde plats. Det är liksom... Men det är liksom, jag citerar lite som Frida Faglund sa i Syljepodden, att så här, det Chelsea går igenom just nu påminner lite om vad Arsenal gick igenom förut. Mm. Man har rekryterat unga spelare, man har en ung tränare med modern tänk och man är i en kritisk situation som Arteta också, det får vi inte glömma, han var ju nära på att få kicken yep. förra säsongen. Yep. Sen fick han snurra på grejerna. Så jag tror att det handlar lite om tålamod också. Ge Potter tålamod så tror jag att det kan bli bra. Men det är också en gambling, man vet aldrig med tränare och man vet aldrig med Chelsea heller. Nej. Så att, Svårt att säga, men topp 4, det är alltid rimligt. Ja... Det var väl allt om jävla tjänstgenomgång? Alltså. Ja, det är det. Nu fick du lära dig ett och annat. Och, alla... <laughs> och från de som lyssnar också. Ja, exakt. Så eh. får ni komma in med mycket hat eller älskvärda ord som ni vill. Tror du det blir mer hat än älskvärda? Ja, right. Jag svingar ändå friskt på Twitter, så det spelar ingen roll. <laughs> ja, det, jag är en jag pessimist. Det kan jag tipsa om att följa. Det är skitkul <laughs> att se. Ja, man ser hur frustrationsbanorna <laughs> går liksom så här hela tiden. Utifrån hur det går. Ja, alltså, men jag förstår det. Men det är, svordomarna börjar höjas. Alltså, ja, jag vet. Det är mer vet. och mer svordomar nu. Ja, jag vet. Men det är mitt rätta jag som kommer ut. Jag jag försöker vara lite trevlig utåt, men jag är ett svin inombords. Igår var det väl, måste lära de här jävla spelarna att göra fucking mål. Är det ja, vad? nej men alltså det, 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 det. Ja, hade du följt ett lag som inte kan göra mål, du, alltså du hade tappat det. det är, jag kan inte hålla sånt det inom mig. Det är därför man ska vara objektiv och inte ja. ha ett lag. Sluta vara så fin i kanten av dig. Ja, det är en enda jag kan skryta om. Att du inte håller på ett lag? Ja, att jag inte håller på ett lag. Ja, det är, du har sluppit många misärer kan jag säga. Jo, det har jag garanterat. Men det är därför det är kul att reta folk också. Ja, så är det. Men det är fint att lida lite och sen får man liksom den här liksom endorfinen av glädjen sen när man vinner en liga. Mm. Som Arsenal aldrig kommer att göra, vill jag bara tillägga. <laughs> ja, vi får se. Det kan också bli spännande att se. Eh, stort tack att du kommer. Skit tack för att jag säga. vill komma. Det, eh, det gör vi om någon gång. Jag eh, tycker Tack till alla som har lyssnat också. Vi ses nästa gång när det nu blir. Det är relativt snart. Tja då. Hej.